heter Daniel. Jag läser högskoleingenjör inom datateknik. Och anledningen till att jag valde Helsingborg är för att jag är född uppvuxen i Helsingborg faktiskt. Så jag kommer härifrån. Jag tänkte att det är lättast att plugga här. Det är väldigt bra utbildning också. Jag är jättenöjd att jag har valt att plugga här. Jag kan tänka mig att jobba i Helsingborg. Problemet är väl att det inte finns jättemycket tjänster inom min bransch i Helsingborg. Så man kanske kan behöva flytta lite senare i livet. Men till att börja med så finns det jättemycket tjänster i Malmö, Lund. Man kan ju pendla. Jag trivs jättebra i Helsingborg och älskar staden. Det finns saker man kan göra för att göra Helsingborg till en bättre studentstad. Helsingborg är jättebra som den är i dagsläget. Men jag tycker att det är lite dåligt med studentliv allmänt runt Helsingborg. Lite fler studentgrejer runt om skolan hade varit jättebra att ha. Jag kan tänka mig att jobba inom Helsingborgs stad. Det är en jättefin stad. Underbar. Sundhetsperla. Jag kan absolut tänka mig att jobba inom kommunen också. Då det finns jättemycket inom min bransch inom kommunen. Jag heter Mohamed Fakhrou och jag läser byggingenjör inom arkitektur i Helsingborg campus. Anledningen varför jag valde att plugga här är att jag bor här och född här i Helsingborg. Och jag är intresserad av byggprogrammet. Och så fanns det tillgänglighet till campus och det var det bästa valet för mig. Jag kan tänka mig att jobba kvar här i Helsingborg om det finns jobb, det vill säga, för att utveckla staden. Ja, jag tycker campusområdet ligger lite fel. Den ligger nära stan, men ändå vid järnvägen och vid industriområdet. Det känns inte som ett studentställe. Campus brukar ändå vara med park och lite grönt område. Folk ska kunna sitta ute och studera med varandra. Det ligger lite fel tycker jag. I och med Hopeless-projektet, om det nu kommer ske, så kommer det som att bli en bättre studentstad, för då kommer campus stå mer i centrum. Jag hade kunnat jobba som för Helsingborgs stad och som Helsingborgs kommun som arbetsgivare. Det var inte mitt första, när jag började plugga så ville jag inte jobba som det. Men efter ett par år kom det som att gått ut utbildningen och börjat jobba som för kommuner. Och då har jag fått upp intresset för det. Så absolut ett jobb som jag kunde tänka mig att ta. Jag heter Marcus Karlsson och jag är 21 år och pluggar data här på campus, tredje året. Jag valde data just på grund av den ljusa framtiden inom det tror jag. Jag gillar Helsingborg som stad. Jag har haft släktingar som bor här så jag har varit här rätt ofta och fastnat. Jag tycker Helsingborgs stad är en bra studentstad som den är, men man kan inte riktigt jämföra det med Lund. Men vi har ju fortfarande vårt studentliv och det är väldigt anpassat för studenter som det är. Jag skulle definitivt kunna tänka mig att ha staden som arbetsgivare. Däremot vet jag inte exakt vad de har att erbjuda IT och data studenter. Jag heter Lin Lidborg, jag går Service Management Turism andra året. Och det valde jag främst för min intresse för kundservice och chansen att jobba utomlands efteråt. Jag hade kunnat tänka mig på Helsingborg om jag hade fått ett jobb som jag tyckte var intressant och kunnat utvecklas med. Jag skulle kunna tänka mig att ha kommunen som arbetsgivare och jag jobbar just nu på stadsbyggnadsförvaltningen som extra personal i reception och kafeteria. Och det jobbet har jag haft i ett år nu lite mer. Och det har blivit anställd via Helsingborgs stad och det tycker jag är väldigt roligt faktiskt. Det Helsingborg har kunnat göra för att bli en bättre studentstad är att öka samarbetet med dels skolan. För det är väldigt få elever som faktiskt vet om Helsingborgs strategi för att bli en bättre studentstad. Det märks liksom inte tydligt om man inte är engagerad i kåren eller i staden. Jag heter Viktor Jönsson och jag läste Service Management Logistics här på Campus Helsingborg. Och arbetar just nu som logistiker på vård- och omsorgsförvaltningen inom ramen för traineeprogrammet i kommunen Helsingborg. Och anledningen till varför jag valde just Helsingborg och dels för närheten till min hemstad Landskrona och dels för att det är en attraktiv stad med ett väldigt stort näringsliv. Stor möjlighet. En logistiker på omsorgsförvaltningen tittar väldigt mycket på olika former av flöden. Det kan vara allting från olika transportflöden till informationsprocesser och liknande. Och då handlar det främst om att effektivisera dessa flödena och göra det produktivare och effektivare så att man kan arbeta enklare med processerna och spara in vissa onödiga moment. Jag tycker att Helsingborg är en bra studentstad, men man hade kunnat fortsätta arbetet med näringslivet och förbättra det ännu mer, för jag tror att det är en sak som gör en studentstad attraktiv, att man har starka länkar med näringslivet.